Nu är vi redo för att släppa pucken här på Hovet. Kvartsfinal, match 4. Vi ser att inget av lagen börjar med tilltänkta topplinjerna. Det är lite tjuva rackarspel från början, känns det som. Men så lätt ska man inte gå förbi en back i det läget. Där måste Flod vara mer noggrann. Ja, det kommer komma ny med och led. Woods gör det där bra, gör 1-0! Riley Woods ger Modo en drömstart! Ja, jag förstår att Blomqvist är fundersam, för man faller tillbaka till gamla synder. Två gånger på raken tappar man pucken strax utanför blå. Flod till Nybäck, snabbt tillbaka till Flod. Nu sitter Bagenda, Flod i mål! Den kvitterar till 1-1! Bara gå 11 sekunder in på powerplay-spelet. Oskar Nord målskytt. Nick Halloran. Lite mindre än 8 minuter kvar på den första perioden. Halloran i mål! Modo tar ledningen med 2-1. Jag ser Lundström ut till domaren direkt och menar på att han var... störd. Ja, skymd, det får den faktiskt vara, men störd som du är inne på. Det var någon Modospelare som var på med den på. Rockwood. Lindert. Returen Nord! Och då är det kvitterat till 2-2. Han är tvåmålsskytt. Oskar Nord! Ja, står rätt placerad. Han tar kni på den här returen som Texilan som släpper. Flod. Nybäck i mål! Sio Nybäck, 3-2 AIK! Mål i powerplay igen för hemmalaget den här gången. Sio Nybäck som får en bra träff. Lundqvist. Rockwood, Krastenberg, Semjonovs, och det är mål! Det är 4-2! Maxim Semjonovs dök upp från ingenstans! Oskar Nord. Nu sitter Bagenda! Det är 5-2! AIK har en tremålsledning och det är Daniel Musito Bagenda som dyker upp och trycker dit pucken. Bernhardt över till Nässén. Baka till Bernhardt. Woods på den där sidan. I mål! Riley Woods reducerar till 5-3. Modo får utdelning här när de har plockat Williamson och Woods gör sitt andra i matchen. Ja, spelar man runt ganska bra. Får fart på pucken och Woods är ju vass när han får lägena. Woods, Bernhardt, över till Nässén, Bernhardt, och i mål! Det är reducerat igen, det är 5-4, det studsar rätt för Modo, och nu skiljer bara ett mål med 2 minuter kvar. Ja, du ser, du ser. 10 sekunder kvar. Bara stångas där nere för att få undan pucken. Det blir ett läge för Brickley! Här är slutsekunden, men AIK håller undan. AIK vinner med 5-4 och har kvitterat i den här matchserien till 2-2. Ja, en mycket, mycket stark insats av AIK. Ta mig ner till norra stå. Där vill jag dö för AIK.